your biggest fan. I'll follow you until you love me. Paparazzi. Baby, there's no other superstar. You know that I'll be your paparazzi. Promise I'll be kind, but I won't stop until that boy is mine. Baby, you'll be famous. Change me down until you love me. Jag såg inte att ni kom. Som ni säkert sett i min beskrivningsspalt här till höger. Läs den fort. Jag väntar. Läs snabbare. Kom igen, kom igen. Som ni säkert sett där så är jag inte världens största fan av Lady Gaga. Och stopp, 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 stopp. Innan ni spårar upp min adress och försöker mörda mig med stekspadar så måste ni få höra mina argument. I dagens musikbransch gäller det att sticka ut. Var annorlunda! Gå mot strömmen! Bjud på dig själv! Bjud på tårta! Och så vidare, och så vidare. Och jag måste erkänna att Gaga har... Hon har nog lyckats med detta. Men... Lyssna på detta. Vi kan ta oss en kik på denna också. Alltså, fy fan vad originellt. Eller? Oh, everybody, look at Lady Gaga. She's a musikaliskt underbarn. Mozart var ett musikaliskt underbarn. Okej, kvinnan kan spela piano och sjunga samtidigt, men... Wow, jag darrar nästan. Vad hände med att musiken kom från hjärtat? Vad hände med att musik var någonting man menade? Att texterna hade betydelse? Kvinnan Gaga spottar ut sin nya hits minst en gång i månaden som det var mat. Fast åt andra hållet liksom. Alltså, ja. Och det är lite... Nej, vad hände? Gaga, ra... Raulala, mamma, pappa, barn. Nej. Och sist av allt. Vad fan har hon på sig? Ra, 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 ra